Välkomna till en plats där det har varit en väldigt spännande entreprenör. Det har skrivits jättemycket om den här personen. Det har gjorts tv-program. Man har till och med gjort musikteater om henne. För den jag pratar om är nämligen Vilhelmina Skog. Och det vi står framför det är alltså Forresta ute på Lidingö. Och välkomna hit, jag heter Eva Larsson, är bebyggelseantikvarie på Länsmuseet. Och jag tänkte berätta lite grann om Vilhelmina, för hon är ju en av de riktigt stora entreprenörerna i svensk näringslivshistoria helt enkelt. Hon föddes 1849 i Fårösund på Gotland, och redan som 13-åring så flyttar hon till Stockholm. Och börjar jobba som barnflicka, och sen så småningom så börjar hon intressera sig för att arbeta på restaurang. Får anställning på restauranger i Stockholm. Och kommer också när hon jobbar med det på att det där med den nya järnvägen här under andra halvan av 1800-talet och restauranger är ju en ganska intressant kombination. Så vad hon gör är helt enkelt att försöka hitta ställen ute i Sverige där hon kan etablera restauranger och vara restauratör. Och redan som 26-årig så hamnar hon i Storvik, och det ligger strax väster om Sandviken. Och öppnar helt enkelt, hon blir restauratör, så hon öppnar restaurang i järnvägsstationen i Storvik. Och bara året efter så kommer hon att ansöka om att få bygga ett eget hotell och restaurang i Storvik. Och hon har lite stöd kan man säga, eller hon blir rekommenderad av en av de lokala järnvägspotentaterna. Så att hon kommer helt enkelt att få bygga sitt hotell och sin restaurang i Storvik. Och samtidigt, eller lite efter det, så kommer hon också att etablera restauranger och hotell i stora delar utav Sverige. Så vi har henne faktiskt samtidigt på 4 olika ställen i Sverige där hon driver hotell och restaurang. Så det här är verkligen en av de här stora pionjärerna i slutet på 1800-talet. Och när vi kommer in på 1900-talet, då kan man ju verkligen tänka sig den turbulenta tid som är. Det är storstrejk, det är fram på här nu för 100 år sedan ganska exakt, så är det ju kampen för kvinnors rösträtt. Men det är ju fortfarande så att det är otroligt kontroversiellt att vara en näringsidkare på det här sättet och en entreprenör som Vilhelmina Skog faktiskt är. Och förutom att driva hotell och restaurang så gjorde Vilhelmina Skog mycket resor ut i Europa. Hon var väldigt intresserad av lite mer professionell hotelldrift och restaurangdrift. Så att hon reste mycket i Europa, hon reste genom Tyskland, och det kan man kanske ana sig till lite grann att det finns något intresse för arkitektur här. Hon studerade inredningar, konst, och framförallt så var hon intresserad av medelhavskost, så att hon var i Italien och lärde sig hur man skulle använda grönsaker i matlagning, och det var inte helt vanligt här i Sverige på den tiden. Så det är också en sak som hon inför. Och dessutom blir hon så berömd här i Sverige som restauratör och turismentreprenör får man ju också kalla henne för. För hon kommer att bjuda in till sina hotellanläggningar, alltså utländska potentater, kungligheter, och bjuda dem på inte bara god mat och bra logi utan verkligen upplevelser i form av äventyrsutflykter och jaktutflykter. Så hon är verkligen oerhört berömd i den här branschen. Hon kommer också att införa väldigt mycket så här moderna, tekniska bekvämligheter på sina hotell. Alltså hon är tidigt ute med att driva med ångmaskiner, och det finns centralvärme. Hon drar in el och telefon och en massa såna där. Så hon är verkligen väldigt mycket före sin tid. Ja, 1902 så handplockas Vilhelmina till Grand Hotel.
Och hon kommer att bli Grand Hotels vd också 1908 till 1910 och kommer att liksom vara den som verkligen dominerar och bygger ut Grand Hotel. Grand Hotel Royal baksidan, ni vet, med vinterträdgården, det är ju Wilhelminas verk. Kostade väldigt mycket pengar. Och samtidigt så bygger hon ju här Forresta, det här fantastiskt pampiga komplexet. Och det är vid samma tid. Och hon använder också samma arkitekt, Ernst Stenhammar, både för Forresta och för Grand Hotel Royal. Och här har han också en assistent, Edvard Bernhard. Han är mest känd som Åhléns arkitekt, så har ni honom lite grann på kartan. Det här kommer ju att bli ett fantastiskt hem till Wilhelmina framför allt. Och det kommer också att bli restaurang. Hon kommer att driva restaurang här. Och hon driver faktiskt restaurang ända fram till 1900, hon bor här ända fram till 1922. Men det händer en del saker. Bland annat så kommer hon att inte få sparken direkt, men hon kommer att sluta på Grand Hotel. Och det där tog henne nog ganska hårt att hon behövde göra det. Hon hade ju också ett rykte som restaurang- och hotellchef att vara tämligen hård och var väldigt noga med sin personal, inte alltid helt uppskattat. Och det var ju kontroversiellt naturligtvis eftersom hon var kvinna. Ja, Wilhelmina kallade det här för Villa Forresta och Forresta betyder ju skog på italienska, så att det var ju en lite rolig koppling naturligtvis till hennes namn. Det här som är Stenhammar och Bernhards verk, det är ju verkligen någon slags sån här strax efter sekelskiftet vurm för dels medeltida arkitektur, och det kan man ju se ganska tydligt. Det är ju verkligen som en stenborg här uppe på Herserudsklippan. Stenen här är faktiskt från Gotland, så det är gotländsk kalksten, och det tror jag också var en sån här viktig detalj för Wilhelmina. Så när man tittar på övriga byggnaden så kan man ju utläsa det här lite nationalromantiska draget. Och det finns mycket medeltidsvurm i nationalromantiken. Och nationalromantiken är ju intressant i Sverige, för den har ju dels det här medeltida inslaget, men det är ju också en arkitektur som är väldigt inspirerad av den engelska arts and crafts-rörelsen. Och den kom ju, eller dök upp i England i mitten på 1800-talet som en protest mot industrialismen och väldigt dåliga industribyggnader och väldigt dåliga bostäder för arbetarna. Hon bodde som sagt kvar här till 1922 då hon var tvungen att sälja det här. Och sen flyttade hon in i en våning på två rum i huset som står bredvid Grand Hotel, Bolinderska palatset, och bodde där fram till sin död 1926. Och tyvärr så tog hon faktiskt livet av sig själv. Och idag så kan man faktiskt besöka hennes grav ute på Norra begravningsplatsen, där hon och hennes man är begravda under en gigantisk marmorängel. Ja, Hotel Forresta är ju känt naturligtvis som ett stort hotell, en stor hotellanläggning. Och 1957 så byggde man ut det här, och då var det faktiskt första gången det blev hotell på riktigt. Och den utbyggnaden gjordes av en dansk arkitekt som heter Hack Kampmann. Och det här är ju roligt att det finns kvar som ett slags monument över en av sekelskiftets absolut mest driftiga entreprenörer, Wilhelmina Skog.